Det. Vad gör du? Du kan inte para dig med stativet. Gå. Gå. Men. Gå. Fia. Sluta. Sluta. Stopp. Fia. Sluta. Fia brukar väl aldrig tugga på stativet. Mm. Vad gör du? Vad är fes du? Nej, men han sa jag. Fia, stopp. Inte nej. Nej. Hon bara, jo. Ge mig. Ge mig. Vad är det med stativet? De bara, gotta eat this shit. I must eat it. Fia. Stopp! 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 Inte! Sluta! Nej! Nej! Nu tippar den och... Nej! Men sluta! Nej! Nej! Kan du sluta? Fia, nej! Nej! Hon är så jävla söt, men hon är fan dryg. Men, nej. Marabou gick iväg på egen hand, men jag tror jag vet varför. She have a love. She's in love. Okej, det här blåser för mycket. Vad ser det så här? För jag tänkte att det vände och så nere där. Hej! Fala. Inte kameran. Vad har hans kompis då? Hur länge sedan? Hur rullar han sig? Åh, hej. Nej, jag ska ligga där ett tag. Gör du? En så jävla hund. Men jag ska bara klia dig lite på ryggen. Jag försöker bryta dig i ryggen.